hej och välkomna till en ny vecka här på Västmanlands Television som också är höstlovsvecka. Och med anledning av det har vi fått besök av Pernilla Einan och Jimmy Nyberg från Kultur och fritid som ska berätta lite vad skollediga ungdomar kan hitta på den här veckan. Välkomna hit. Tack. Okay. Ja, det här med höstlov. Det fanns en gång i tiden och sen togs det bort lagom när en annan gick i skolan och sen har det kommit tillbaka igen. Berätta lite, Pernilla. Vad... Ja, jag tog kontakt med museet och tog reda på lite grann hur det faktiskt ligger till. Och det var så att vi hade någonting som heter skördelov ända fram till 1958. Eller potatislov som man också sa. Så då var barn och ungdomar lediga för att komma hem och hjälpa till med skörden. Sen har det varit lite från och till några dagar så där på 70-talet. Men från och med 90-talet så har det blivit en hel vecka som man har höstlov eller kulturlov som vi säger numera då. Mm. Mm. Ja. Ja, det är skönt. Det måste vara perfekt att få en vecka ledigt så här på hösten. Och Jimmy, jag tänkte, ni kör igång redan ikväll och måndag på fritidsgården. Kan du berätta lite vad... Ja, ikväll så kommer vi ha lite filmkväll på fritidsgården. Det finns tre olika filmer som ungdomarna får anmäla sig till och komma och titta på med start klockan 19 ikväll. Mm. Kan du säga någonting om filmerna? Titlarna får ni inte berätta, men genren? Nej, precis. Ja, det är lite åt dramahållet faktiskt. Drama och lite fantasy i alla tre filmerna. Och om vi kikar vidare, jag tänkte vi skulle highlighta lite här dag för dag så att säga. Om vi tittar imorgon tisdag, då, vad har ni då på? Imorgon tisdag så har vi workshops faktiskt. Vi har en graffiti-workshop som kommer hålla till nere i KMV-lokalen med startklockan 14. Ja, precis. Mm. Och vill man vara med på den så får man väldigt gärna anmäla sig inne på fritidsgården eller ringa till oss och skriva upp er. Det låter lite spännande. Ja. Vi kommer få hit en känd konstnär, graffiti-konstnär faktiskt från Västerås. Okej, ja. Och ja, kan vi kika lite mer här också. Vi har ju på biblioteket såg jag också skräppyssel. Är det någonting som ni har tagit del av vad det är för någonting? Ja, det är väl att man ska kunna ta tillvara saker som man kan, vanligtvis kanske slänger bort liksom, och så göra någonting bra utav. Det kan vara allt från kasyler till tyg och träbitar och någonting som naturen kanske ger. Mm. Och det här är ju då i morgon, alltså tisdag med klockan 14, och det här kommer också att vara på Kolsva bibliotek på onsdag med start klockan 13 tror jag, om jag har sett rätt här i programmet. Och vi blickar till onsdag då. Vad har vi då? Om vi börjar på fritidsgården. På onsdag på fritidsgården. Så har vi kulturkväll på Smedjan. Precis, kulturkväll på Smedjan är det. Fritidsgården kommer vara stängd och vi kommer hålla till nere på Smedjan och ha öppen scen bland annat. Man får uppträda, visa upp sin musikaliska talang eller om man vill dansa eller ställa ut sin konst. Då kan man också anmäla sig till på fritidsgården om man är intresserad av det. Och jag såg också Hagateatern har ju lite aktiviteter här också. Något som ni känner till vad de har på sitt program? Nej, faktiskt inte. Det är ju så att vi sammanställer ju i Kultur och fritid allt vad alla föreningar gör i ett program som man också kan hämta på coping.se. Så det är ju väldigt många föreningar som bidrar med olika aktiviteter. Så jag kan inte gå in på detalj exakt vad alla gör. Men det är ett gediget program skulle jag säga. Det är bra att föreningslivet mäktar med och kan göra det här faktiskt. Ja. Det jag såg var i fall att det var ju någon form av att prova på teater var i fall att man kan testa lite sina skådespelartalanger kanske. Ja. Och torsdag då, om vi blickar fram där. Torsdag på fritidsgården, då har vi öppet som vanligt mellan klockan 15 till 21. Och har en vanlig slapparkväll, skulle jag vilja säga. Mm. Och laddar upp inför det som ska hända på fredagen sen. Ja, och sen såg vi också att det är kulturhäng då på torsdag också, ja, för en så här samlingsutställning för unga upp till 12 år på Stora gatan 7. Och sen ja, höstsparken, det är ju en sån här gammal tradition i Köping, fotbollsturneringen där, men den har utgått i år och har ersatts. Kan du berätta lite om det? Ja, det är ju Köpings FF som har drivit den föreningen under många, många år och har gjort det fantastiskt bra. Det har som sagt, precis som du säger, väldigt populärt. Nu har väl föreningen sett att man kanske inte riktigt mäktar med det här. Det krävs ju faktiskt att många i föreningen tar ledigt till semester en sån här vecka för att kunna genomföra det här. Och nu kanske man väljer att fokusera på andra saker i sin verksamhet.
Nu har ju några andra, en annan förening tagit över här och ska försöka göra någonting på torsdagen och fredagen för lite äldre ungdomar. Och det hoppas vi givetvis blir jättebra och att, ja, att det blir ett fint arrangemang av det som blev kvar då, om man säger. Mm. Och det heter då alltså Elastico Sparken och är futsal då, mm, som jag har förstått. Ja, precis. Fredag sen har ni en riktig höjdare på programmet för högstadieelever och gymnasieelever. Ja, precis. Då ska vi ta och åka till Stockholm, till Spånga och kolla på Idol faktiskt. Var med på en live fredagsfinal. Superkul låter det. Ja, det kommer bli väldigt spännande. Och det finns fortfarande fåtal platser kvar faktiskt. Mm. Så det är inte helt kört då? Det är inte helt kört. Nej. Man får passa på att skynda sig på här för nu blir snart platserna slut. Ja. Ja, det låter superkul. Har vi något mer som ni känner att ni vill lyfta fram just för sportlovet här? Ja, det kanske vi kan köra det här cosplay som man har på lördag på Smedjan. Mm. Mm. Och då är det ju cosplay, det betyder att man är lite manga-inspirerad, att man klär ut sig i sådana kläder och så blir man bedömd utifrån hur mycket tid man har lagt ner på att sytt och klätt ut sig i de här kläderna då, och visar upp sig. Okej, okay, ja, det är ett helt nytt begrepp för mig. Ja, väldigt stort ska jag säga, så att, ja, jag hoppas att det kommer många och med på det arrangemanget. Ja. Mm. Om vi tittar lite mer på de här mer spontan aktiviteterna så att säga då. Jag vet att basket och bordtennis är någonting som finns på programmet givetvis då, att prova på. Mm. Är det något mer som ni känner som ni vill lyfta? Ja, det är väl att det är allmänhetens åkningsskridskor, man kan gå till badhuset och ja, vissa är ju väldigt tidsbestämda då, eftersom det är hallar det handlar om och andra är väl liksom, kan ha större tidsspann på sig att prova på. Man kan komma och gå lite som man vill. Mm. Så det ser väl lite olika ut då, för olika föreningsaktiviteter. Ja. Mm. Och sen har vi på Köpings museum kan vi nämna också då, det är ju, ja, man har möjlighet att lösa en mordgåta där och det är väl alla dagar, till och med lördag och söndag tror jag också. Mm. Mm. Mellan klockan 13 och 16. Och ja, vi ska väl nämna det också att hela programmet som sagt, det finns på Köpings kommuns hemsida då. Så man ser alla punkter som är på gång. Jättebra! Mm. Tack så mycket för att ni kom hit och hoppas att det blir en bra vecka här för både er och för alla skollediga barn och unga. Tack! Tack så mycket! Och ja, vi är tillbaka igen här på onsdag igen i Västmanlands Television. Se oss gärna då!